Så första 3 match för NHL-säsong. Första säsongen är över. Första, Buffalo Sabres vinner över Pittsburgh Penguins med 7-3. Första perioden, Jesse Puljujarvi gör en maxspelmål inom Pittsburgh. Sen Nhl Preseason gör mål på maxspel för Buffalo. Det är alltså första. I andra, Nhl Preseason gör mål. 2-1 Buffalo. Sen on power gör det 3 Buffalo. Sen Henry Jokiharju gör mål för Buffalo. 4-1. Sam Lefty gör mål för Buffalo igen. 5-1. Sen Nhl Preseason 6-1 för Buffalo. Och den hattrick. Och sen i tredje Dylan Cousins gör mål. Buffalo 7-1. Och sen på maxspelmål Jesse Puljujarvi. Och sen Jesse Puljujarvi igen gör en hattrickmål. Det är 7-3 och det är allt för matchen. Nu vi går till Dallas och St. Louis. Dallas vinner över St. Louis med 2-1. I andra, Kyle Capobianco gör mål. 1-0 Dallas. Och sen Colin Blackwell gör 2-0 Dallas. Och sen Kasperi Kapanen ex-Leaf gör mål för St. Louis. 2-1. Och det är allt. Minnesota-Winnipeg. Winnipeg. Winnipeg förlorade med 5-2 mot Minnesota. I första, Caden Bankier gör maxspelmål. 1-0 Minnesota. Sen Damon Hunt gör mål på maxspel igen. 2-0. Och sen Colin Miller gör mål för Winnipeg. Det är för första. 2-1 Minnesota. I andra, Graham Clark gör mål för Minnesota. 3-1. Sen Jakub Lauko gör mål för Minnesota igen. 4-1. Och sen i tredje Ben Jones gör mål. Minnesota 5-1. Och sen Colby Barlow med 46 sekunder kvar. I tredje. Och det är allt. 5-2 Minnesota. Om du gillar den här videon och du vill se mer som det här, vänligen prenumerera på min kanal. Vi ses snart.